ska vi göra? Ska vi göra en imorgon? Jag kanske åker hem upp den i Hammarby. Ja, jag måste nog ringa runt och kolla lite då. Ja. Den andra publikationen är amerikansk. Amerikansk, ja. Men jag lovar inget, men jag kan ringa kolla lite. Ja. Ja. Vilken tid vill du ha? Jag kan hämta den efter lunch och affären till efter. Lösa en hallonchokladtårta som är vegansk. 8 bitar för att få till imorgon på förmiddagen. Kommer tror jag dit vid den skickas från vårt kollektiv på Kungsholmen. Okej. Så antingen hit eller till om du åker till Hammarby. Nej, alltså jag blir här. Så det jag ska ta nummer. Namn bara. Ja, Gabriel. Och telefonen. Och så vill du ha det jag behöver så... Du kan betala sen när... Så, tack.